länge. Det stannar 20%. Ja, jag har. Jag sa 895, inte 700. Alltså, ge mig några pengar. Ge mig några pengar då! Jag har. Varför ger du mig inte mina pengar? Men jag har inte mer! Lånar du pengar ska du inte tillbaka mina pengar, okej? Okay? Alltså du ska inte röra dig. Okej, kör vi. Alltså gå till gräsläggarna bort så får du ta det på den här bussen.